Hej och välkomna tillbaka till oss här på Peab Transport och Maskin i Örkelljunga. Där vi håller på att bygga en T. Oscarsson-bil med diverse lampor och grejer på strand. Och mitt namn är Kenny. Och mitt är Viktor. Så här har vi börjat att plocka ner bilen för lackering av diverse detaljer. Allt som har varit plastsvart innan ska målas i den bilens blörsvart. Så då har vi plockat ner allt vi kunnat och samlat ihop och åka på lack. Som insteg och lite sånt har vi plockat bort för att måla. Och sen har vi mätt ut för lampor och diverse grejer på sidokjolar. Monterat lite rör ner till och lite backljus uppe på takspoilern. Och lite lampor på sidovingarna här. Och sen plockat bort på armar, toppar och sånt för lackering. Och här ligger det blivande gångbordet här i denna pallen som ska på bilen. Och här planerar vi för alla elinkopplingar som ska ske i bilen. Tanken hur vi ska koppla och göra och mycket att tänka på. Och nu då ska vi sätta en takbåge med extra ljus. Jaha, nu har vi monterat takbåge här uppe med extra ljus på. Svarta lampor för att ha samma stuk som resten av bilen. Och så har vi bytt ut de här originallamporna på bågen som har varit orangea. Black Raven istället. Passar bra i stuket. Och då tackar vi för oss här på Peab Transport och Maskin i Örkelljunga. Så syns vi nästa gång. Hej då! Det var jättebra. Du ska säga Tack och hej då.